Det är onsdag den 26 september. Det här är dina lokala nyheter i Västmanlands Television. Varför missbrukar vissa alkohol och droger och finska på schemat för vårdpersonal? Igår kväll anhölls en man misstänkt för mordet på den 44-åriga mannen som hittades död i närheten av gamla ångkraftverket i Västerås i söndags. Mannen som anhölls är känd av polisen sedan tidigare. Fortsatta förhör kommer att hållas och polisen väntar på svar från den rättsmedicinska undersökningen. Det är inte vem som helst som fastnar i ett missbruk, men vad är det som utmärker de som gör det? Ja, det är en av inriktningarna på den långtidsstudie på ungdomar som just nu bedrivs på Centrum för klinisk forskning i Västerås. Och psykologen och forskaren Sara Björstad menar att de som fastnar i ett missbruk alltid har andra problem sen innan. Vem som helst blir inte fastnar inte ett missbruk eller ett beroende, utan då har man många saker med sig i bagaget innan. Sara Björstad ingår i ett team med forskare i Västerås som just nu kartlägger varför vissa unga mår sämre än andra. Och hennes område är att titta på varför vissa fastnar i missbruk och beroenden av alkohol och droger. Och i en studie hon genomfört på 180 ungdomar som alla tidigare har sökt vård för missbruk, så har hon kunnat konstatera att varenda en av dem har flera diagnoser sedan tidigare. Och det som skiljer ut de här ungdomarna är att dels att de är, det beror på vem man frågar, och jag är psykolog så jag tycker att det är spännande med psykiatri. Och de har i snitt 3 stycken psykiatriska diagnoser utöver sitt missbruk. Och vad kan det vara för diagnoser? Just de här har ofta uppförandestörning och antisocial personlighetsstörning. Även depression och ångest och sådana saker. Men det spännande är att de här sjukdomarna har kommit till innan de började missbruka. Så substansmissbruket kan ju antas vara någonting som är orsakat av att de mår så dåligt. En slags självmedicinering. Men man kan väl inte anta bara för att någon är deprimerad när de är unga att de ska bli missbrukare? Nej, precis. Och det är därför. Vi har ju tittat på så många olika variabler. Man måste titta på det psykiatriska tillstånd, det sociala, hur ser det ut i hemmet, vad har man för sociala relationer och hur ser det ut mellanmänskligt. Hur är det i skolan, har man lite utsatt för övergrepp, finns det mobbing med, har man kamrater överhuvudtaget eller spelar man till exempel jättemycket dataspel. Tar man in de här och viktar dem mot varandra, då kan man på något sätt lättare hitta de här ungdomarna. Och under hösten så ska man starta en långtidsstudie på 20 år som ska göras på drygt 5000 ungdomar i Västmanland. Man kommer att ta salivprov och titta på ungdomarnas gener och sen följa dem för att se vilken livssituation de får. Och genom de svar man får så hoppas Sara kunna renodla vilka faktorer det är som gör att vissa unga fastnar i missbruk så att man kan upptäcka dem redan innan det är för sent. Först och främst få kunskap om hur ser det här ut. Varför börjar man missbruka? Eller det finns ju många olika orsaker, men vad finns det för faktorer som spelar roll? Och sen så vill jag implementera det i barnpsykiatrin. Jag vill se, med vilka instrument kan vi screena för det här? Hur kan vi upptäcka det mycket, mycket tidigare? De finns ju hos oss, men vi vet det inte. Vi tittar inte efter det. En ny enkätundersökning som SPF, Sveriges pensionärsförbund, gjort bland sina medlemmar visar att många äldre upplever att de blir diskriminerade på grund av sin ålder. Och resultatet visar att mellan 30% och 50% av medlemmarna hade upplevt det som man valt att kalla för ålderism. Alltså att man upplevt negativa attityder på grund av sin ålder. Undersökningen genomfördes på 1000 slumpvis utvalda medlemmar i åldern 65 och uppåt. Och vi stannar kvar på ämnet äldre, för den äldre befolkningen i Sverige blir allt mer flerspråkig. Någonting som ställer krav på vårdpersonalen. Nu under hösten så hålls en kurs i finska för redan finsktalande personal i Köping som jobbar inom vården. Och med den så hoppas man att personalen ska bli mer trygg i att använda vårdterminologi på finska. Någonting som saknas idag. Mera finska och lite sådana svåra ord som man behöver använda kroppsmässigt och sådär. Förklara kanske till pensionärer eller så. Vad kan det vara för någonting?
Ja, om man gör illa sig eller något, bryter något ben eller något sånt där som man kan kanske hjälpa till med att förklara. Vi finns förvaltningsområde här i Köpings kommun, det ingår i det. Och då är det så att vi måste bevara det finska språket, vi ska jobba för det. Så vi har gjort en kartläggning bland personalen i Köpings kommun på alla förvaltningar. Och då kom det fram önskemål om att man behöver ha kompetensutveckling i finska språket för att kunna bemöta vårdtagarnas behov. Alltså behovet är ganska stort, men det är många som kan finska, just som Anne sa, vardagsfinska. Men de flesta som jobbar inom vården och omsorg är andra generationens finnar, kan man säga. Och de har lärt sig sitt yrke på svenska, och därför de saknar det här finska terminologin. Men kan inte de flesta prata och förstå svenska? De flesta kan det, men när man blir äldre så tappar man sitt språk. Så man återgår till sitt modersmål och förlorar det språket som man lärt sig som andra språk. Och då är det jättebra att man får vård på sitt modersmål. Finns det ett behov av att kunna med sådana ord inom finskan för er som jobbar? Ja, jag tror det kommer mer och mer in på boende. Och det är ju alltid kul att man kan ta det på finska om man kan det. Och de blir ju mycket gladare också om man kan lite språket där de förstår mer av. Där sätter vi punkt för idag. På återseende imorgon.